Varenda gång det vändes mot mig isades blodet i mina åder. Det liknade en gams blodspärg med en hinna över. Jag drivs inte av agg. Jag älskade min far. Det var detta öga. Långsamt mognade mitt beslut att beröva honom livet och således för alltid göra mig kvitt denna plåga. Att jag är galen, men skulle en galning kunnat vara så klok som jag? Var natt, ungefär vid midnatt, har jag besökt min fars sovrum. Jag har förflyttat mig oändligt varsamt för att inte störa hans sömn. Men då jag alltid funnit hans öga slutet har det således varit omöjligt att utföra gärningen, för det är endast hans onda öga som pinat mig. Då har jag tyst dragit mig tillbaka. Varje morgon, när dagen grytt, har jag obesvärat gått in i hans rum och tilltalat honom ordet, kallat honom hjärtligt vid namn, och frågat hur natten var. Ha! Skulle en galning kunna vara så klok som jag? Skilde sig från det föregående. Aldrig tidigare hade jag känt vilken väldig kraft och styrka jag besatt. Jag kunde knappt behärska min triumf. Sist upphörde det att slå. Han var stendöd. Om ni fortfarande anser mig galen, gör ni det säkert inte längre när ni fått höra hur klokt jag gick tillväga för att gömma liket. Medan natten led mot sitt slut arbetade jag snabbt men tyst. Jag glossade på tre plankor i sovrumsgolvet och la ner kroppen försiktigt. Sedan la jag plankorna på plats så skickligt, så listigt att inget mänskligt öga skulle ha märkt något galet.